Ja, mycket varmt välkomna till ett Malmö i vinterskrud så här i slutet av november. Härligt att konstatera det ju när första advent närmar sig. Massor jag till och med på spel när Malmö och Oskarshamn duellerar denna torsdag. Trots god kontroll, Kokkanen, och det är inte så långt borta det där. Går för det bortre krysset. Han med sig Carl Persson, han var fint spelat till 1-0. Fredrik Händemark, oj vilken passning av Carl Persson. Forsberg som sätter fart, tittar över här i Kim Rostad med bra läge. Och returen hade petats undan av Burström. Jacek. Och så Horna, Oksanen, tre porter, fint spelat, och det är Marmelin som klarar. Lukas Jacek har ju varit väldigt bra den här säsongen. Kom målet också. Här då, hel del yta. Vad nära för Pajunemi, det är rätt spelare som får chansen. Kruse klarar. Och så irriterat här, en crosschecking högt upp. Ja, knäpper av, får hon inte förbi. Istället vill han från Barnikov på med sig. Händemark också, spelvändning. I numrerat underläge också. Utvisning på gång på Oskarshamnsspelare som vill haka fast. Nu 2-1-vändning här. Kvine som följer med. Kokkanen sticker fram för Kvine. Fint jobb och så kommer passningen. Se med galant. Och tar den vägen. Nästa skede för Malmö. Ivarsson vidare. Olas Mattsson som tunnlar. In manskapen, ingen väg fram att skicka pucken på mot kassen. Söker här då, den letar sig ner på något vis. Returen, vad tar den vägen? Jag är fortfarande i spel faktiskt innan den skickas in under egen keeper där. Rörigt, stökigt, Olesen och Oskarshamn. Inte långt borta från en kvittering. Ryan. Och fint spelat här och Händemark nära att bli tvåmålsskytt när Kruse återigen klarar. Han har varit bra ikväll. Här då. Men surras ju om att man kikar på efter en målvakt, så ser så i fallet som händer på marknaden. Här kommer styrning och det pucken även i mål, va? Vi har ingen signal, men det kommer säkerligen tittas på det. Eller var den ribban? Tyckte det lät som att det möjligtvis var en... Det hände marken med sig Wahlberg. Kort tid kvar på den andra, kan man utnyttja ytterligare läge. Kommer chansen till 3-0. Det är Ivarssons första. Så Horna. För Oksanen, då ska man kunna ställa upp direkt då. Quenneville. Karlqvist, Oksanen spelar snabbt och då kommer reduceringen. Hynek Sohorna. Efter bara en poäng de 10 senaste matcherna så nyper han dit en viktig reducering för Oskarshamn. Återigen powerplay. Jacek jagar efter Badinka. Quine. Spelar lite svårt. Det ringer icing eller offside. Här kommer Wagner och vi är Oskarshamn som har satt Malmö under press. Två snabba mål. Westlund snart är inte på isen igen. Eller kan man utnyttja det här? Westlund in. Nu kommer han direkt från utvisningsbåset. Det är snabb dessutom. Gustav Westlund mot Marmelin. Det tar mål. Oskarshamn är tillbaka. Den vindsnabbe Westlund med sitt första SHL-mål. Har blivit 3-3. Oskarshamn har rest sig. För det som var 3-0. Wagner nu högt upp i banan. Wagner igen, kommer från svag vinkel, testar Marmelin, klarar. Ja, större chanser, det var den där nyss då. Här tappar han, skär 2-1. Har vi här Olofsson med sig, Forsberg, Olofsson avgör när Malmö vinner. Johan Olofsson trär upp den i bortre krysset. Och efter 4 raka förluster så är Malmö vinnare igen. Tappade 3-0. Och efter 4 raka förluster så är Malmö vinnare igen. Tappade 3-0 till 3-3, men tar hand om bonuspoängen.